har skapat och vidareutvecklat ett hållbart kemiföretag med sammanhållen logistikkedja. Kungliga Patriotiska Sällskapet delar ut näringslivsmedaljen 2024 till Bo Wiklund och Jonas Wiklund, Vibax. Näringslivsmedaljen instiftades 1982. Den hedrar berömvärda individuella insatser inom svensk näringsliv. Belöningarna utdelas årligen för ledarinsatser på ägarbasis eller förslag från landshövdingar eller andra ledamöter i sällskapet. Otroligt hedrande och kul att få en uppmärksamhet för någonting som vi tycker är bra, att fler dessutom uppskattar det vi gör och ser det. Det är ju fantastiskt roligt. Nej, men Vibax är ett bolag som egentligen är ett försäljningsbolag som adderar värde genom en egenägd logistikkedja. Logistikkedja i form av sjöterminaler och lastbilar. Så vi levererar kemiska produkter och biooljor till svensk basindustri egentligen. Det är ju jag och mina två bröder som är huvudägare, så vi äger 90% av bolaget. Våra far är fortfarande med på 10%. Det är ju Vibax Group som är ansvarig för alltihop. Sen har vi en svensk koncern och en finsk koncern. Den finska koncernen är kanske den nyaste delen för oss. Den som har växt mest sista åren. Genom åren här så har vi vuxit på att skapa en bra strategisk grund. Vuxit, omsätter som sagt idag någonstans runt 3,5 miljard. Har en budget i år på över 4 miljarder. Vi ska fortsätta klara vår tillväxt i framtiden. Alltså drivkraften har alltid varit och är att göra det bättre och bättre och bättre. Och med tillväxt så kan man ju liksom, det kan ju växa hur långt som helst. Så tillväxt, tillväxt, tillväxt. Det är liksom det som är drivkraften, tveklöst. Och att gärna få utveckla någonting som sagt och göra det hela tiden bättre, det är också drivkraften i hela min person så att säga. Någonstans kommunikation och feedback är ju liksom helt avgörande för hur man utvecklas. Lägg fram på ett bra sätt men samtidigt också vara väldigt tydlig. Och det är nog kanske någonting som jag tar till mig, framförallt att jag tidigt sa till mig själv att oavsett feedback och hur den läggs fram, så ska jag försöka förstå vad man egentligen säger och så försöka göra någonting bättre. Vi ska ha en helt elektrifierad fordonsflotta till tung fordonsflotta till 2030. Och vi ska ju dessutom producera all den elen från en ny källa av hållbart producerad el som vi ska äga själv. Vi försöker skapa hållbarhet som är hållbart på riktigt. Alltså det ska vara hållbart utifrån ett miljöperspektiv, ur ett socialt perspektiv, men också ur ett ekonomiskt perspektiv. Faller något av dem bort så funkar det. Jag är ju förstås även stolt över att kunna genom det faktiskt ha muskler och inflytande nog för att faktiskt göra och påverka en bransch på det sättet. Sen är jag förstås jättestolt över, återigen, alla mina fantastiska kollegor, för det här gör ingen ensam. Så att det är en otroligt spännande resa som har liksom pågått i ganska många år, som verkligen har exploderat nu sista åren, ska man säga. Från att vara noll till att idag vara nästan 350 anställda och omsätta över 3,5 miljard, så det är klart att det har varit en fantastisk kul resa och en resa som är långt ifrån över.